Jag ser att du packar upp specialflingor. Ja. Bra. Jo, du Ulf. Jag har en god vän som är förtjust i ett fruntimmer. Hur gör man nu för tiden? Ja, man kan ju börja med att bjuda på en mysig middag. Ja, pasta och räka till exempel. Då är det perfekt läge att lägga in stöten också. Mm. Ge mig din hand. Och så ser du mig djupt i ögonen och ger mig en komplimang. Vilka fina ögon du har då. Nej, alltså du måste ju mena det. Åh, vilka vackra ögon du har. Jag undrar bara vad margarina kostar. Men vi kan ta det sen. Sonja, det är inte alls som du...